nästa uppgift. Vi ska multiplicera in. Den här är xy. Sen där här är 2x. Och den här är 6y. Och sen den där är 12. Nu kommer det 12. Okej, och sen negativ. Så negativ 2x. Och sen negativ 6y. Okej, så den här är 0. Och den här är 0. Så har vi bara xy och därmed 12. B. Kvadreringsregel. Så har vi x upphöjt till 2 och därmed 2 multiplicerar med x multiplicerar med 3 och därmed 3 upphöjt till 2 subtraherar med, vi har ju den här nu, så subtraherar med 6x, sen vi har också minus 9. Så den här och den där är 0 och hela den här är också, och den är 0. Så har vi bara x upphöjt till 2.